har vi fått fisk, Vincent? I Tyringedammen. Ja, som pappa säger. Ja. Oj, oj, oj. Håll lite för hårt lina bara så den kan simma ut. Bökar nog in sig någonting där, så liksom. Har nog bökat in sig någonting. Jo. Du typ låt han simma lite så han kommer loss. Det är han nog spår. Jo. Släpp det då. Släpp det den. Volym 2. Nu är den loss igen. Behöver vi hjälp? Nej. Det är något rör där, Vincent. Backa jag bara spö så mycket kan dit och så dra lite så dunk dunk. Du får börja spö ett mer ditåt. Bara dra. Bara spö spunk bunk som jag gjorde. Det är en fin fisk. Jag kan ha råd. Men du fick en fisk. Fan är det? Håll dig grejerna hårt, hårt så att det simmar ut fiskjäveln. Det är en kant han söker fullt. Hello! Bra! Bit av huvudet, Vincent. Bit av huvudet på den.